Hej! Hej, är det Henrik? Ja, vem är det som ringer? Ja, jag heter Johan. Okej. Okay. Och jag läste ditt replikskifte där som jag... Det står i den sista repliken där, repliken så står det att Katarina då, i rollen som Odis Sanning säger, Skiktensjö, lutar sig mot usel kunskap. Vad innebär usel kunskap? Jag påpekar i texten att det gäller det tjeckiska medielandskapet i hennes svar om putinism. Ja, just det. Mm. Men är du lämplig att uttala dig som själv är kvinnomisshandlare? Ja, hejdå.